skjutvallen och ska genomföra sin sista skjutning. Det är inte mycket att säga det. Det är hårt startfält. Jag är totalt värdelös. Men jag ska starta och göra det bästa jag kan. Jag hoppas att det kommer gå bättre än igår. Då sköt jag 80%. Boom då. Men det är sånt som händer. Statistiskt sett då blir det 16 runder idag. Det är alltså 2400 meter. Skitryckt, men måste åka så långt extra. För den är nog långt som den här. Men jag ska försöka sikta. Träcka och så åka så fort det går. Känns lite bättre i kroppen idag. Det här var så jävla kassform. Men idag känns det faktiskt lite bättre. Och så regnar det inte. Så det är skönt. Norrbo. Obrik. Bra grillen. Bra grillen. Han kommer att träffa 15. Samtidigt som Karl-Johan Bergman kommer in för slåskjutning. Han är Björn. Berrup. På ledningen förra varvningen var med 1.21 före Karl-Johan Bergman som nu går in för slåskjutning. Då tar han in. Han vet jag bara en skjutning kvar. Det är bra. Och kantar. Bra Daniel! Då hör han dig. Den hör vi som väntar på. Det är skitbra Daniel! Kom igen nu! 15. Stående. 15 står jag. Svensk mästare Björn Herre Storungens IK.
Tobias Arvidsson, Lima, jag tror. Halle, vi tar bara in matchen av nu. Bra Daniel! Ja, Daniel. Ja. Men Daniel, det är bra. Ja. Bra Daniel! Bra Daniel! Spurten kvar nu, spurtvarvet. Och då har vi då Daniel Nordebo, sista man mot mål. Och därmed är tävlingarna här på Fagra skidstadion avslutade och kvarstår prisutdelning 20.45 och middag 20.00 på Orensia. Bra. Tack och välkommen åter. Det är fan vad bra Danne. Ja, två riktigt fina serier. Ja. Ett undersåk också. Ja, det är bra. Ja, det börjar väl med en... Ja, men hälften träff hade du. Nej, men kanske 11-12. Nio träffar. Ja. Två plus fyra plus tre. Ner med dem. De vill ha dem där nere. Två, fyra. Bara jag får lappa. Jag kan ta det. Bra jobbat. Då är jag nöjd. Oh. Får jag bara... Ett lyft. Tre. Men vad hade du i stå? Första. Två, tre kanske. Jag vet inte. Den första var jag misslyckad. Ja. Fyra plus. Ett. Vad gör vi med dem här? Eller hur var det? Man minns inte. Elva, tolv, tolv. Fem. Vi är nöjda med dig. Var det en träff? Okej, okay, ja, men då är det 10. Jag väggar, fan vad trött jag. Okej, okay, jag trodde det var 5. Jag orkar inte åka sista två. Ja, ganska bra. Vad 10 mot. Ja, mer. 11 kanske. Ja, 10 eller 11. Det är skitbra. Ja. Ja.